here in the City Hall, the prominent guests, among them the royal family, are gathered for the Nobel banquet. Vi har skottlossning på Nobelfesten. Minst 5 personer skjutna. Patrik, någon kontakt med Bengtsson? Jag kommer inte fram. Såg du något? Jag försöker ju bara göra mitt jobb. Hela redaktionen sitter och väntar på mig och min text. Din löpsedelskåta jävel. Nu ska du berätta för mig vad du såg. Säg för fan att du har någonting. Nej, jag har fått yppande förbud. Kommer inte runt det? Annika får inte skriva. Blir ju inte större än så här. Tänk om det var någon inom kommittén som beställde mordet. Jag vill att du kollar upp det här på heltid, 100%. Ordförandeposten i kommittén, det är en av de tyngsta maktpositionerna i forskarvärlden. Nobels testament är ju okränkbart. Ändå så bryter man mot det gång på gång. Att ni inte skäms. Jag har inte lust att ses någon gång. Tror jag inte så bra idé för att jag är gift. Eller, jag är sambo då egentligen. CIA kallar henne Kitten. Övarna. Det var ditt vittnesmål som ledde CIA rätt. Annika, du är nyckelvittne nu. Om hans forskare inte finns med bland pristagarna kommer jag att dö.